Tom Pettersson. Den där satsningen är ju så det gör ont ända hit. Tom Pettersson har en spelstil, liksom Sudic, där det liksom bara finns ett läge. Men det känns ju våldsamt. Ja, för grejen är den, det är inte alltid förlåtet att bara spela på bollen. Han får ju bollen för långt ifrån sig, försöker rädda upp situationen med en tackling. Lyckas med det och spela undan bollen, men sen fortsätter han ju in i Sotas ben. Det är inte tillåtet. Så det där är... Han lever farligt, Tom Pettersson. Där. Oh, herre min ge, du vet, benet kan gå. Men nu har vi haft ett rött kort för en sekvens. Nu blir det diskussion om vi ska jämföra de två situationerna. Kan vi göra det? Ja, det borde vi rimligtvis kunna göra. Om inte annat, du och jag här emellan. Det som är lite knepigt är ju när Sudic spelar ju inte på någonting som är i närheten av en boll. Bara på en spelare. Här har vi Tom Pettersson som går för att spela på en boll och faktiskt spela på den. På någon vänster finns det ju någon förmildrande omständighet i det. Men som sagt, bara för att man spelar på bollen får man inte agera hur vårdslöst som helst. Så kortet, gult, definitivt. Ja, det såg ruggigt ut. Det är glädjande att se att Leonard Sota verkar spela utan bekymmer. Ja, du vet, finns inga benskydd som på träning. Så då går något av de där smalbenspiperna all världens värld.